Nu filmas det för fullt här, ser du. Hon har inte din uppmärksamhet riktigt, va? Tycker hon går och tittar på allt möjligt. Nu tittar de på mig till exempel. Ulla? Om du använder denna halvan bara utav bonnan? Ja. Den är absolut våta. Ja. Så blir det inte så litet på bild här sen, vet du. Vad hände? Hallå. Ja, jag är väldigt lugn.